Självrengöring minskar tillväxten av mögelsvamp med hjälp av plasmaklusterjoner och avfuktar insidan av inomhusenheten. Behovet av självrengöring uppstår främst i samband med kyldrift. Mögelsvampar som redan finns kan inte elimineras med den här funktionen. Använd funktionen efter kyldrift och vid växling till värmesäsong. Tryck på rengöringsknappen när inomhusenheten inte är igång. På inverterns display visas att självrengöring pågår. Självrengöringen stannar automatiskt efter 40 minuter.